Hejsan! Så kul att få vara med i veganfamiljens kalender. Jag är aktiv för djuren för att jag vill minska lidande i världen. Jag vill minska lidande i världen även för människor. Därför var jag aktiv i fredsrörelsen tidigare. Jag tycker fortfarande det är viktigt att engagera sig mot människors lidande. Men jag upptäckte hur enormt många djur det är som lider. Och att djuren har så mycket lägre status än människor. Och var villig därför att förändra mitt engagemang. Mitt första tips är att skriva insändare och debattartiklar. Några kanske tänker, varför skriva till tidningar? Jag kan skriva direkt på sociala medier. Och det tror jag är bra, men att skriva till tidningar, då har du potential att nå en större målgrupp. För på sociala medier når du mest de som tycker ungefär som du. Och jag tror också insändare och debattartiklar har potential att nå fler. Hur gör du då? Ja, jag har haft jättebra hjälp av den här PR-handboken av Vestander, som är en lobbyorganisation som hjälper många föreningar och andra som har bra mål de vill uppnå. Och den här finns gratis på nätet. Det är bara att söka på Vestanders PR-handbok. Och här finns 20 debattartikeltips. Det första lyder: följ debatten. Och det tycker jag är väldigt bra tips. Alltså, följ nyheterna. Vad skrivs om djur? Vad skrivs om jordbruk? Är det någonting du kan ta spjärn emot? Lyfta. Ett exempel är att efter SVT:s Uppdrag granskning gjorde programmet Arlagården, så kom Arla med ett nytt djuromsorgsprogram som de kallar det. Som de kallar Nya kolivet. Och det tyckte jag var värt att skriva om. Och det gjorde jag, och jag fick publicerat i Flamman, som är en tidning. Den blev faktiskt publicerad i flera olika tidningar, men det här var den jag hade på papper. Ett annat tips är att inte skriva allt för långt, och om du har många idéer att skriva om, så försök hålla dig till en och spara de andra idéerna till senare. Lycka till med skrivandet. Mitt andra tips är att befria djur. Och jag förordar öppna djurfritagningar, det vill säga där man inte maskerar sig och man är öppen med sin identitet och man är villig att försvara sina handlingar i en domstol. Jag har blivit inspirerad av min vän Pelle Strindlund som startade räddningstjänsten 1999. Och fram till 2007 så gjorde de 18 aktioner, de flesta öppna djurfritagningar. 2015 var jag med och startade gruppen Tumma Bura. De första vi fritog var de här fina grisarna som heter Selma och Louise. Vi har gjort 6 djurfritagningar hittills. Och vad vi gör är då att gå in på gården, ta djuren, men vi lämnar också ett brev och kakor för att visa att vi inte är emot bönderna. Vi kör djuren till ett nytt hem där vi vet att de kommer att tas hand om väl. Och sen dagen efter, när djuren är i säkerhet, så ringer vi polisen och berättar vad vi har gjort och vem vi är och så. Och ibland blir vi dömda för det. Så det har blivit böter och en del skadestånd, och eftersom jag har gjort fredsaktioner tidigare, så fick jag även 2 fängelsestraff på en månad vardera. Vissa säger eller frågar, varför är ni öppna med aktioner? Är det inte bättre att göra aktioner i det dolda? Och det är sant att då skulle man nog kunna rädda fler djur. Men poängen med att göra det öppet är att vi vill få en diskussion i samhället. De här djuren som räddas är viktiga, men jag och flera med mig vill rädda många fler på sikt. Vi vill ju inte att djurutnyttjande och dödande ska finnas överhuvudtaget. Och för det ska hända så behöver vi ett samtal kring varför vi håller djur. Och där tror jag att det är bättre, helt enkelt, det är mer effektivt att göra det öppet. Mitt tredje tips är att besöka ett slakteri. Och det går att göra på olika sätt. Om du har en SAVE-grupp, alltså en grupp som tillhör SAVE Movement Sverige, så ta gärna kontakt med dem. För då har de i bästa fall en vigil, som vi kallar det, en manifestation där vi går till slakteriet, där vi håller upp skyltar och där vi dokumenterar och försöker få kontakt med djuren när de kommer i transporterna.
Om det inte finns någon savegrupp där du finns och där det finns en slakteri, så gå gärna dit själv. Ta gärna med en vän också, men från utsidan kan man dokumentera en del och se hur det ser ut. Du kan också kontakta slakteriet och fråga om du kan komma på ett studiebesök. Det är inte omöjligt, även om det kan vara svårt ibland att få göra det. Men jag har faktiskt fått tillstånd att göra 2 studiebesök i svenska slakterier. Ett annat sätt är att gå in oinbjuden på ett slakteri och filma. Det kräver lite mer organisering och det är också en större risk för att du kan bli dömd för olaga intrång. Men det är en sak som jag har gjort tillsammans med andra i kycklinginspektionen först och sen slakteriinspektionen. Och vi kommer faktiskt ha en rättegång den 13 januari 2021 i Borås tingsrätt för den inspektionen vi gjorde på Borås slakteri. Dit är ni välkomna om ni vill stödja och få reda på hur vi gjorde. Mitt fjärde tips är att minska lönearbete. Att ha ett heltidsarbete i Sverige är en väldigt stark norm. Och ja, någonting som säkert många vill, och det behöver inte vara något fel i det. Problemet med det är att det tar så mycket tid och energi så att man kanske inte har någonting kvar för djurrätten. Om man då istället för 100% skulle kunna jobba 90, 80 eller kanske 70% så finns det ju bättre förutsättningar för att vara aktiv för djuren. Ibland så är det ju svårt, vet jag, att få till det, men man kan ju förhandla kanske med sin chef. Man kan också söka sig till jobb där man inte behöver jobba 100% i bästa fall. Mitt femte tips är att ge pengar till djuret. Att bidra ekonomiskt till organisationer, nätverk eller individer som jobbar med djuret kan vara minst lika betydelsefullt som att själv engagera sig. Det kan vara att man behöver pengar till att trycka upp skyltar, till resor. Eller som i mitt fall till exempel, jag lever på gåvor så att jag kan betala hyra och mat. Så att jag slipper ha ett annat jobb att gå till. Det väljer du själv vilken typ av djurrättsarbete du vill bidra till, såklart. Det finns vissa som har Patreon-sidor där man lovar att ge ett visst belopp varje månad. Veganfamilj har ett sånt till exempel. Och så kan man ju välja att ge enskilda gåvor också. Ett tips är att du sätter dig ner, tittar på din inkomst och dina utgifter och ser, finns det pengar över när du har räknat ihop allt? Och sen kanske komma fram till en viss procent som du har möjlighet att ge. Om du nu känner att du har pengar över som kan gå till mer än dig själv. Och då göra en vana av det att avsätta de pengarna redan när lönen kommer in. Då blir det inte det här valet varje månad, utan då har du bestämt. Sen kan det ju förändras, klart. Det var mina 5 tips. Hoppas du fick någonting med dig av det. Jag har även en egen julkalender faktiskt, som jag kallar En jul för djuren. Med videoklipp där jag har lite fler tips och tankar att dela med mig av kring djuret som du gärna får kolla upp. Tack så jättemycket Veganfamiljen för att ni tog det här fina initiativet med er julkalender. Jag tror det är jätteviktigt att vi pratar om de här frågorna och delar med oss av våra tips för att göra det bästa vi kan för djuren. Och alla ni som tittar och lyssnar, en riktigt god jul vill jag önska er. Både för er själva, ta hand om er. Ta också hand om varandra. Det är lite jobbigt nu kanske med kylan och corona. Ge en utsträckt hand, vare sig det är fysiskt, om ni kan, eller digitalt eller på annat sätt. Ta hand om varandra, ha det så bra och hej då.